Hur går det? Åt helvete. Men så jävla grunt är det väl inte här? Ja, jag fortsätter. Men... vi ska käka kyckling. Vad sa du? Nu jävla spegel. Oh, fan. Fisken. Jag hinner knappt sköta om elden förrän han ska börja med sina gäddsniper. Vad smittar fisken? Mindre gädda. Den här sitter ytterligare. Nypa försiktigt över gällocken. Så där kommer kan du ha sönder spö på. Alltså, det blir för kraftig påfrestning på ultra och böja. Mm. Ja, fin, mamma. Man jämför med vanlig. Ta loss den. Ryck till ordentligt. Dör han inte. Fel håll grabben eller tjej. Vad fan? Under stenen. Jävla sull. Men får inte ut den. Där. Jag ser vad ligger igen på det här. Det blir het då. Prova min wobble jag har. Min bästaste. Det här ska jag visa för Sverige nu då. Dammets favoritwobble. Jag har en likadan. Mm. Jag har tagit många abborrar på i sommar. Mm. Och sist en halv kilo på första kastet. Kanske till och med lite mer än ett halv kilo. Sex kanske. Sex kilo. Sen råkar jag tappa på samma wobbler. Råkar jag fippla. Ja, det ramlade av i alla fall. Ingen håv. Annars har jag fått en fin dubblé där. Fisklåda. Kom igen, jag ska visa hur man tar den på första kastet. Mm. Jag ska bara visa upp den fina naturen här. Show me some stripes. Eller en gädda igen. Knugen, Danne. Springer bara omkring och
ramlar i vattnet. Hallå, kämpa då. Vad sa du då? Ja, filmade så kan oss. Jävlar. Den stack han då. Jag också drilla lite. Ja. Kom nu. Fingrarna kom fram för linsen. Vad klart vatten är alltså. Mm. Tror du de sköt en björn också? Hör du smalt? Ja. Jag tror det var en zombie. Jäklar vad han svarade. Han hann bara landa, vet du. Hugga han på en gång. Skulle du tagit med mig? Jag har ju en sån här liten, man kallas det för piang. Heter det så? Sån här som man kan dra ut. Ja, som en sax liksom. Mm. Operation av gädda. Jäklar vad han har svart. Fan vad han sitter. Håller sig lugn nu bara. Jag fattar att vi försöker göra det på. Sitter ju i hjälbågarna. Ja. Åh, snyggt. Inget fel på han, eller hon. Där hade jag aldrig fått ut. Nyper åt förhållandevis hårt runt hjälpbågarna, då blir han still. Där liksom. Fjantar du runt där, då kan du ju illa ut i helvete. Du sitter ju vobbelkroken i handen. Mm. Och en stor gädda, då är det svårare naturligtvis. Men då ska man ha andra verktyg också. Jag hade inte räknat med att fiska gädda då. Tre gädda där nu. Jag vill ha en borre. Tre, fyra stycken sådana här, så nu har vi mat redan. Mm. Omvända roller idag. Jag tar gädda och du tar abborre. Och ljusarna. Mm. Vänta, kolla riktigt. Det här plaskar jag bra. Ja, det. Tror ni inte på fan att jag har satt kniven i en sten igen? Jag har satt den i en sten, jackan. Känner jacket. Med lite diamant så försvinner.
Där ligger de. Nyfångade fjällbävrarna. Och pyr. Hör ni hur det bubblar? Danne är lite orolig att jag ska förgifta med salmonella. Det är mycket salmonella i fjällbävrarna i år. Det kan inte vara mer än 15 grader ute. Mm. Ja, det är ganska kyligt. Här är han, gäddkungen. 3-0. Ska vi fylla in här sen då? Ja, det var ju bara tändpapper. Ja, den är någonting lite större på här, tror vi. Jo då, för fan. Eller skruvåt, vad heter det? Yren. Jag har sagt åt honom att ta vajen, men står vajen, tafsen, men kanske det är bra att ha den nu då. Så upp så att den går in för långt närmare land. Ja. Ja, hur bra är det? Kilos gädda. Tror du det? Ja, ett kilo kanske. Lite mer kanske. Man kämpar på i alla fall. Jag missar det. Värsta hoppet. Ja, nu ska skeptisk ut. Nu ska vi äta mina specialklubbor kryddat på alla Magnus vis. Och så dricker vi varsin nödraket. Vi kan ju öppna en fågel då, se hur de ser ut. En birdie nämna. Jag ska ha en. Nu har det trinna in den där och så. Spännande. Nu är det uppe en paket på julafton. Rejält inlindad var det på. Ja, för att det är så lätt att det går hål när man pillrar med det i elden sen. Fint. Visst är han klar? Ja. Det är salt, paprika. Gäller med Oliver skulle bli stolt. Salt, paprika, citronpeppar. Sen var det en till krydda. Chili. Chili. För din skull. Lite bara. Härligt. Den är ju sån här kryddfreakan. Här kan man sätta på kroken. De har jävla stora gädda. Ja, då käkar vi.